Jäklar, vilka... Jäklar, hon fick verkligen muskler, hörni. Okej allesammans, välkommen till dagens video. Den här helgen kommer bli fantastisk helg. Jo, det kommer komma en Sims imorgon, som det gör idag. Och de här två Sims-videosarna kommer vara sammankopplade till varandra. Idag ska vi faktiskt göra så att vi ska starta ett nytt spel. Och göra en ny familj. Ooh! Jag gillar den här tjejen faktiskt. Jag tänkte att vi skulle göra en ny sim. Och vad blir det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken toddlers. Jag tror vi kan göra 7 stycken. Istället så 7 plus mig själv. Som vi ska sen göra. vi ska göra det här spännande toddler challengen. 7 toddler challenge imorgon. Men vi måste ju göra alla gubbarna först, eller hur? Så att jag tycker vi kör igång. Vi ska bara bygga gubbar idag. Nej men gud, vad roligt. Jag gillar den där rösten. Oj, vi kanske ska gå in och bara gången också. Jag tycker det här ska vara en väldigt fancy morsa. Som har 7 stycken ungar. Men vi går nog normalt i alla fall. Så... och då ska vi se här. Vad är vi om vi är en fancy lattemorsa? Ja, förmögen måste man ju nästan vara. Herrgårdsbaronen, det här simmen är helt inriktad på att äga det största flottaste huset. Flottaste huset, absolut. Då kollar vi sen då, vad är det mer då? Man måste väl vara någonting lite familjekär. Borde man väl vara om man har 7 barn. Jag antar att det finns att välja på. Familjeorienterad. Jajamän. Men den här personen ska få leva själv faktiskt. Har jag ju sån tanke. Klumpig. Åh ja, vad roligt. Jag har faktiskt aldrig sett en sim som är klumpig. Och... ambitiös. Det blir jättebra. Vi kanske ska göra lite justeringar. Jag tycker ändå om typ grundprincipen på min sim här. Och, men jag tänker att vi kanske ska ändra lite färgen på håret kanske någonting. Kanske ska vara neutral. Blond. Gråhårig. Jag tror vi kör en neutral färg på den här simmen. Vi ska ändra frillan däremot för jag gillar inte riktigt frillan. Kanske kort hår idag. Ska vi göra en sim med kort hår? Jag vet inte. Det där ser ut som Sandy i... vad är det? Vad heter filmen? Ja, det där vant! Den låten i alla fall är det. Okej. Okay. Om vi går in och ändrar lite så här hakan. Lite så här mer kanske runda former i ansiktet. Där kanske skulle kunna vara någonting. Inte riktigt säker än. Men det ser bra ut. Oj. Vart är någon skillnad där? Varför inte? Varför inte? Och näsan drar vi lite i. Vi kollar ögon. Ska vi ha gröna ögon på den här personen? De där ljusare kanske passade bättre. Ja, vi kör ljusgröna ögon. Jag är inte riktigt så här 100 på stilen. Jag gillar stilen delvis, men skulle vara roligare om någonting lite mer ungdomligare om vi kör, om vi har så jäkla många barn alltså. Finns det färdiga stilar som vi bara kan ta? Någonting som ser schysst ut, men herregud. Det här är rätt så schysst, men den här har vi redan haft en person som har, och Helena har ju den här stilen. Okej, okay. Vad kan vi hitta? Någonting som skulle funka. En fancy morsa är ju det här. Där skulle kunna funka en fancy morsa, fast vi behöver nog byta skor. Fancy morsor har väl mer klackar.
Det här börjar se lite coolt ut alltså. Vi ska vara rätt så tränad. Vi kollar byxor, för jag tror att vi ska byta jeansen. Finns det någon så här typ så här lite snygg jeans? Oj. Jäklar, vilka jäklar, hon fick verkligen muskler, hörni. Jag varit lite förvånad bara. Okej. Jag gillar den där outfiten, men jag gillar inte byxorna. Det var det som jag inte gillade. Vi kollar väl om det finns... Det här ser väl ut att vara en fancy morsa. Någonting. Lite mer så här rikare. Rikare ish morsa. Kanske vi ska köra på det där då. Om vi bara går in och kollar här då. Jag vill inte lägga för mycket tid på den här. Eftersom att... Ja, vad ska vi döpa henne också? Jag bara säger den här. Trevligt. Eftersom att vi... vi vill ju göra barnen också. Vad ska hon heta? Ska hon heta... Vi slumpar fram vad hon heter. Monica blir det. Monica, och så slumpar vi efter namnet. Monica Björk. Spännande. Monica Björk. Vi kanske ska bara kolla lite smink i alla fall. Ansikte. Och då ska vi se... Monica Björk ska ju vara lite så här fancy sminkad, tänker jag. Oj, jäklar vad sotat. Där kanske skulle kunna vara någonting. Läpparna kollar vi också. Rött läppstift kanske. Eller kanske lite mindre rött. Alltså jag tycker det är så kul att göra gubbar. Jag antar att ni håller med om det. Så där. Jag tror det, men på något sätt känns det inte riktigt naturligt ut den här hårfärgen på något sätt. Eller är det frisyren som är problemet? Vi kollar med andra frillar. Den här var väl lite coolare, titta. En cool morsa med 7 ungar. Det här var mycket coolare, men vi kollar med svart. Ah, det var det. Det där blonda passade inte riktigt. Kör den här svarta frillan. Det här var ju skitsnyggt. Här har vi ju verkligen någonting. Någonting jag vill däremot sätta dit. Det är lite accessoarer. Kanske några örhängen. Vi ska se vad vi kan hitta för coola örhängen. Någon sådana där lite mera. Eller ska vi ha sådana där? Det är nog en fancy morsa vi snackar om. Och självklart ska det finnas lite juveler med också. Så där. Glasögon. Vi kan väl bara kolla. Absolut. Glasögon for the win liksom. Egentligen inte liksom jämnt. Men det verkar ju som att glasögon, de här glasögonen kanske kommer upp. Nej, det där var med väder. Jag tänkte, jag vill inte ha glasögon hela tiden. Här var ju också fancy. Jäkla fancy morsan alltså. Jag måste kolla vad det är för färger den finns i. Alltså, I like it. Jag gillar stilen som fasen vad vi har fått till här. Vi kanske köper de här brillorna. Vi köper de brillorna. Och då ser man ögonen lite, men de är lite nedtonade. Perfekt. Resten utav kläderna som är vardagskläder och sånt, det får liksom vara det här grejerna. Så får vi justera det efteråt. Så. Jäklar alltså, shit vilken rippad kropp alltså. Helt sjukt. Ja, nu ska vi göra en till här. Lägg till ny sim, jajamän. Vi ska väl ha ett barn heter det. Nej, det blir en toddler, det är småbarn då. Alltså jag gillar stilen. Någonting, vi ska göra lite annorlunda på de här. Jag antar att vi justerar lite bara på barnen typ så att de får olika typer av frisyrer så att man kan se lite skillnad på dem och lite sådär. Men vi ska se, ska vi ta rött? Jag gillar rödhåriga färgen på den här. Vad ska den här heta då? Alltså jag har ingen aning om vad vi ska döpa alla de här ungarna till. Linda. Mm.
Jag vet inte det. Björk i alla fall. I alla fall taget. Nu hoppas jag att jag kommer ihåg att det var Björk som hon hette. Gjorde hon det? Nej, jag vill döpa barnen själva. Vad ska vi ta? Oj, nej, jag vill inte ha. Då ska vi se. Nej, nu trycker jag fel igen. Där raderar jag. Okej, vad ska vi ta? Ett barnnamn. Vi tar Tindra. Tindra. För det var en tjej, eller? Ja, det måste det ha varit. Okej, och Tindra ska väl få en liten... Tindra är änglalik. Det är självklart det är Tindra. Och vi kollar lite. Åh, nej men gud vad söt. Det här är ju fancy morsans ungar. Så att det är självklart ska ju barnen vara väldigt, väldigt fancy. Tindra ska ju självklart ha en änglalik klänning också. Jag gillar det här. Det var lite askungenaktig faktiskt. Vi kollar bara färgen på de här dojerna. Vi kanske vill ha någon lite finare skor tänker jag. Men lite finare färg. Ja, varför inte? Vi kollar bara hur de här ser ut på. Oj, det var såna här tofflaraktiga. Okej. Någonting som matchar klänningen. De är lite starkare de här, men det får gå. Den där får nog funka. Tindra är som färdig nu egentligen. Jag vill inte göra så mycket för det kommer ju så mycket slumpade grejer ändå liksom. Oj, titta här kan man ändra tänderna, just det. Ja, men så där vill vi ha det, det är ju gulligast. Accessoarer kan vi bara kolla. För det kan ju vara lite så här roligt. Jäklar, Tindra som ser ut som morsan vet ni. Nej, jag tror jag är nöjd sådär. Vi kör Tindra så. Jag vill inte spela en. Vi ska lägga till en ytterligare. Lägg till ny sim. Nice. Alltså. Vi ska ha en småbarn här. Åh, jäklar. Alltså, frillan. Riktigt dödande. Vet ni, när jag var liten så hade jag en sån här frilla faktiskt. Anledningen var... Utav att jag... nu ska vi hitta fancy kläder här. Anledningen varför jag hade sån frilla. Det var faktiskt för att jag klippte av mig håret. Utan att någon var riktigt med när jag var liten. Så att då var vi tvungna att klippa håret. Och det blev det här då. Ja, vi kör igång. Vi ska se. Kanske det där. Det är lite fancy men inte för mycket. Vi måste ju ha... Lite att välja på. Någon annan unge kanske får en annan skjorta och så. Det ser väldigt mörkt ut dock. Vi ska kolla om det finns några lite coolare brallor. Titta! Här har vi någonting. Nej, jag tror nog nästan bara de där röda. Eller kolla turkosa. Nej. Jag tror nog på de där röda brallorna. Här ser riktigt bra ut. Och vad ska vi ge det här för namn då? Vet ni? Jag tyckte Arnold... Jag vet inte, jag bara fick upp det. Arl. Ibland kan det bli så här, gud, hur stavas det? Arl. Arnold. Så. Och så är det Björk. Nice. Rumskompis. Mamma. Oh, det där måste vi ändra. Så att, och det här måste vara syster. Det där får vi inte glömma att ändra på Tindra också. Och vad ska Arnold då? Vad ska Arnold ha för liten så här petlig, vild, larvig, klängig, frågevis, charmör. Självklart ska Arnold vara frågevis tycker jag. Perfekt. Vi går över till Tindra och bara... Justerar vad som var. Mamma, bror. Ja, men det var redan inställt. Fan, sen var bra. Vi har nu gjort två. Vi ska göra en till. Vi ska göra mer än en till. Okej, vi fick en pojke till. Oh, jäklar. Den här stilen gillar jag redan från början. Vi behöver inte göra någonting. Det här har vi en fansunge på en gång. Jäklar. Vi får bara ändra här. Morsa, syster och bror. Yes. Och då kollar vi.
Det här ska bli en självständig liten rackare. Och vad ska den här personen heta då? Det lilla barnet får heta. Vi bara slumpar så får jag liksom lite så här känsla. Jag tänker på något så här gubbnamn kanske. Henrik, Björn, Per. Kanske inte den typ av gubbnamn. William, vad tror ni om det? Med W också. Vad fasen, hur stavas William? Jag måste gå upp och kolla det. Är det med 2 L? Nej. Nu ska vi se, William. Jag tyckte att det såg lite underligt ut och nu förstår jag det. Så där, William Björk. Så där, lilla William också. Och vi kör en till toddler. Jäklar. Oh, vi fick en pojke igen. Åh, vilken söting. Han var ju jättesöt. Alltså jag gillar ju hela stilen här. Skorna däremot ska vi ändra någonting på. Är det här tofflor eller vad är det? Det ser ut som typ tofflor men jag vet inte om det är det eller inte. Alltså gud vilken cooling. Det här är ytterligare liksom. Varför ska vi ge den här lilla ungen till då? Bild. Det här ser ut som en liten Tarzan. Och vet ni? Den här ungen får heta Tarzan. Tarzan Björk. Nice. Vi ska dubbelkolla så att vi ska ha morsa. Och så kommer allt det där. Perfekt. En till unge ska göras. Oh, vi fick en liten dotter nu på en gång. Och klänningen började se. Den där var klänningen var lovande. Men vi ska kolla om det finns några andra färger kanske. Om vi kollar klänningar. Det här var hela... Alltså gud. Alltså nej. Åh nej, den där var jättesöt ju. Om vi bara kollar vad det finns. De här är inte så jättefancy. Vi borde kolla på den här klänningen alltså. Oh, den där gillar jag med de här blåa kanterna. Ser jätteschysst ut. Vi ska ändra skorna till den lite mer finare skor. Lite fin skor självklart ska vi ha. Några ljusa som matchar. Det ser ju bra ut alltså. Ja, vi ska väl fixa så att det är Monica som är mamma. Och sen de andra är syskon. Och vad ska den här vara? Undrar om vi ska vara lite charmör på den här lilla tjejen. Och vad ska hon heta? Oj. Vad ska vi ge för namn på den här lilla? Jag måste ge för att slumpa lite för att få lite tips. 1, 2, 3. Nej, inte Annette eller Emma och sådana där. Vi vill ha... Jag tänker något sådär lite coolt utländskt namn. För vi har ju ändå utländska namn på många av ungarna nu. Och någonting som skulle funka då. Nala, kanske? Björk. Nala Björk. Det blir superbra. Alltså gud. Någon kommer ju ha fullt upp här verkligen. Aj, men gud vad gulligt. Alltså, jag gillar det. Det här är ju en busig och larvig liten unge. Det ser man ju med, det ser ju som typ Einstein eller någonting. Okej, vi ska kolla vad det finns för skjortor att ha till den här lilla rackan. Och det kommer vara lite färgglatt tror jag. Bara för att den här ungen är lite busig av sig. Jag gillar de här gröna tonen ändå. Den här limegröna. Ja, vi köper det där. Åh, nej men nu ser jag ju de där tofflarna är. De är ju skitsöta, de där får vi ta. Skitbra hörni. Hur många har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Så vi ska bara lägga in en till. Jag undrar om den här personen ska få heta någonting med Einstein. Stein kanske? Det är väl sten på tyska. Finns det något så här tyskt namn som skulle funka bra? Björk är i alla fall efternamnet. Björk. Vi sa, gör så här, Sigvard. Sigvard Björk har vi här. Nice. Och nu har vi den sista. Och jäklar vad mycket pojkar vi fick den här. Jäkligt mycket pojkar har vi fått faktiskt. Det är, vad är det, två syster? Har vi hunnit gjort? Nej, morsan där. Jag undrar om det vart så med Sigvard. Ja, morsan där, ja. Precis. Okej. Okay. Och vad ska den här rackaren heta? Har vi? Vi har charmör, frågvis, klängig. Det här ska vara en liten klängig typ. Vi har nog gett alla olika nu så att det kommer att vara väldigt blandat nu vad alla barnen kommer typ ha. Och det känns som typ något amerikanskt namn skulle funka. Men vad? Björk. Steven, vad tror ni om det? Steven. Junior skriver vi. Steven Junior Björk. Det kändes lite amerikanskt att säga junior. Och vi ska kolla lite så här skor. De där skorna var ju mycket sötare. Okej. Skjortan gillar jag egentligen, men vi tar lite coolare så där. Fast vad grymt. Nu har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 toddlers. Och alltså, det här blir så grymt. Alltså vilken jäkla fet familj alltså. Och imorgon får ni se fortsättningen hur det går för hela familjen alltså. De flyttar in i ett fancy hus och med alla ungarna, hur går det till egentligen? Vi ses imorgon hörni. Hejdå!